Это не то, что не обидно. Это тут даже и речи быть не может. Direkt upp mot Elion Ossi, han har Heno Goitom med sig. Elion Ossi sätter fart. Ja, det går undan. Heno Goitom skjuter! Det går vinkar på bollen, men bollen går mot Lorentzon som tar med sig bollen fint och lyfter fram bollen bra och i mål! Kenny Päivi! Bollen till Mohamed Bangoura som tar sig förbi Ryan Miller. Bangoura mot Tete Bangoura och det är 1-0. Fantastiskt fint inspel. Ja, det är bra boll. Fram till Mohamed Bangoura och Tete Bangoura igen! 2-0! Ett hattrick är fullbordat. Tete Bangoura kan prova med skott. Provar här. I mål! Fjärde målet för Tete Bangoura. Här kommer Robert Ovan Persson. Det är bra tryck! Det är inte första gången han gör så där. Robert Åhman Persson. Och så bort mot Borges som gör 2-1. Borges gör sitt första allsvenska mål också. Costaricanen. Prestigevärvningen. När vi upp. Titta. Ser att han fokuserar 100 på boll. Här då, läge för Daniel Gustafsson och det är reducerat. Berglund skjuter! Det är kvitterat. Matchens första hörna, 33:e matchminuten och det är mål! Det är mål! Isak Johansson och Quaison! Svärs helt in i matchen. Erik Johansson, vad gör du? Han nickar hem. Han missar! Och det är mål! Чудовищно. Да это не то слово. Я имею в виду не только сам результат того, что сейчас произошло, но и то, как армейцы сыграли в оборону. Такора får in den här bollen mot Bangoura som får chansen. Det tar lite för lång tid på sig. Borges i mål! Svarta. Jonas Eriksson från Sigtuna dömer alltså. Skriv in er historien. Ja, titta på Karikaris läge här. Kwame Karikari! Majstorovic och så är det Bangoura. Mohamed Bangoura! 2-0! Mohamed Bangoura är tillbaka i svensk fotboll. Verkligen, Danielsson har med sig Borges till vänster. Här kommer Celso Borges.
avslutar sin Råsunda era i derbysammanhang på ett briljant sätt. Jag har gjort så i hela halvleken egentligen. Motumba för Martin Lorentzon. Oj, oj, oj! Ulrich Vinsange lumbar in i straffområdet och fram till Bangura 1-0 AIK. Vi framstår i huvudspelet här. Här kommer Bangura. Farligt när AIK kliver fram. Inspel och Victor Lundberg gör mål. 2-0 AIK. Och så skjuter den i mål! Ett drömmål av Bowie! Läget i början av matchen. Så blev det inte och istället Banguras ink. Och så läge då för Goitom igen som leder fram till Bangura. Två poäng alltså i den här matchen. Och så kommer Pereira och gör sitt första mål i den allsvenska till 3-0. Mer Goitom och där finns Goitom och där finns Hojfeld. Det är starka spelare där i nickspelet. Och så är det dessutom Mohamed Bangura och 1-0 AIK. AIK tar ledningen, Mohamed
Bangura och där borta och här borta finns Isak Johansson i mål! Runt på kanten. Jättefint läge nu för AIK. Här kommer Blomberg, skjuter! I mål! Och det är 2-1 AIK. Blomberg, vad händer i mitten? Goito vill ha den. Här kommer Goito!